Urkund är ett verktyg för textanalys. Och det Urkund gör är helt enkelt att ta en inskickad text och jämföra den med en stor mängd texter online. Du som lärare får en analysrapport där du kan se hur stora likheter det finns och där du får länkar till texter som är lika. Syftet är förstås att göra det enklare för dig som lärare att upptäcka plagiat. Men det är viktigt att du tänker på att en hög likhet med andra texter inte nödvändigtvis behöver betyda att studenten har fuskat. Det betyder helt enkelt bara att som lärare bör du läsa de texterna som har fått hög likhet i automatisk analys lite extra noga och eventuellt diskutera med studenten hur de här likheterna har kunnat uppstå. Innan du kan börja använda Urkund så måste du ha en urkundanalysadress. Och det är en speciell e-postadress som identifierar dig som lärare på HKR mot Urkund. Kontakta oss om du har frågor kring detta. Och sen finns det då inbyggt i It's Learning att man kan göra en urkundinlämning. Och nu ska vi titta på hur jag gör det. Precis som vanligt så tar jag och öppnar den mapp där jag vill ha min inlämningsuppgift. Och sen klickar jag på Lägg till element i mappen-knappen. Sen brukar Urkund inlämningsuppgift ligga här under aktiviteter. Men nu gör det inte det i denna kursen och då behöver jag först aktivera tillägget. Det gör jag genom att föra muspekaren över det lilla kugghjulet här. När jag är inne i den här Lägg till element i mappen. Och så väljer jag Bläddra i tilläggsbibliotek. Och där hittar jag Urkund och kan välja att jag vill inkludera tillägget. Och då kommer jag hitta Urkund inlämningsuppgift här under aktiviteter. Så jag klickar på den. Och sen är det liknande inställningar som en vanlig inlämningsuppgift med några små skillnader. Först och främst så behöver jag skriva rubriken redan här uppe, annars så kommer det stå ny inlämningsuppgift via Urkund. Så jag klickar där och så skriver jag. Och när jag har skrivit klart trycker jag Enter. Jag skriver samma sak i nästa ruta. Och sen har jag en liten ruta för att skriva en kort instruktion till studenterna. Och precis som på en vanlig inlämningsuppgift så fyller jag i om det ska vara en deadline. Och jag bockar i ifall det ska vara tillåtet att lämna in efter deadline eller ej. Jag bockar i eller ur om det ska vara en obligatorisk uppgift. Jag bockar i eller ur om den ska vara aktiv. Och jag väljer om jag ska betygsätta den. Och sen när jag kommer längst ner på sidan så är det här jag behöver lägga in min urkundanalysadress. Så jag skriver in min personliga urkundanalysadress här nere. Och sen är det klart och jag sparar. Och så kan jag titta på den. Och då är det precis som i en vanlig inlämningsuppgift så att jag har fått en lista över mina studenter. Och än så länge är det ingen som har lämnat in här naturligtvis. Här står också, och den här informationen kommer även att vara synlig för studenterna, vilka filtyper som är tillåtna. För Urkund tar bara emot filtyper som Urkund kan jämföra. Så här finns begränsningar i vilka program man behöver använda när man skickar in sin uppgift. För studentens del ser det ut så här. Studenten får precis som vanligt veta att det finns en uppgift direkt här under uppgifter. Och studenten kan antingen klicka där eller öppna den mapp där uppgiften ligger och klicka där. Och studenten får upp den information jag har skrivit och även det här om vilka filtyper som är tillåtna. Och studenten klickar på knappen Submit Answer för att komma till ett formulär. Där studenten kan skriva in en titel för sitt arbete, ladda upp sin fil, skriva en kort text som ett följebrev till inlämningen. Samt, och det här är viktigt att studenterna är medvetna om, studenten måste också lämna en e-postadress när man skickar in via Urkund. Eftersom Urkund är egentligen ett e-postbaserat system, men det här tillägget gör att man kan sköta det helt och hållet inifrån It's Learning.
Så studenten måste ange en e-postadress och det är helt valfritt vilken e-postadress det är. Det måste inte vara en HKR-adress. Och det som kommer att hända är att studenten får sedan en bekräftelse till den e-postadressen att studenten har lämnat in sitt arbete och att det är mottaget via urkund. Och sen så får studenten också en uppmaning att registrera sig hos urkund. Men i och med att det här går via It's Learning så är det inte nödvändigt att studenten registrerar sig för att det ska gå att identifiera. Utan det är frivilligt och det kan ju vara bra att kunna säga till studenten att man måste inte registrera sig utan det räcker att man har skickat in det här hållet och att man har angett en e-postadress. Som lärare så ser du när studenterna har lämnat in. Här är det första inlämnade arbetet. Du ser när det är inlämnat och om du klickar på show så kan du se själva arbetet. Klicka på show så kan du ladda hem arbetet här. Och det är även här under show som du sen då kan bedöma arbetet, sätta det som granskat och som fantastiskt bra och skriva en kommentar till studenten. Som du ser så har jag inte fått någon analys ännu. Och det är alltså så att analysen hos urkund, den kan dröja upp till ett dygn. Alla inlämnade arbeten läggs i en kö och beroende på belastningen så kan det gå på någon timme ibland eller upp till ett dygn. Så det är bra att avvakta något dygn innan du går in och bedömer inlämningsuppgifter som är inlämnade via urkund. Lycka till!